Grabbar, Billy och Jonathan här igen. Ja, Jonathan har fullt upp och sladda. Det vi ska göra då är ut och sladda i en hemlig stad. Men ni ska få hänga med. Så direkt dit. Klart här. Jonathan är helt slut. Det är jag har bara filmat idag så. Så nu ska Du sladdar lite du. Ja, men det syns ju inte på filmen för fan. För fan, det är ju du ska ju vara med filmen också. Jag har inte filmat mig för fan. Ja, men så att säga så vi ska åka hem nu och jag ska ut och ploga om några timmar och Jonathan ska knyta till. Jag ska gå hem och sova så jobba. Hej då. Klockan 8. Ja, hej då. Ja, men strök. Три полоски, три по три полоски. Хардас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски.